Hej och välkomna till del 14 av Jakob Kihlströms jul. I torsdags pratade jag om Spartacus, bandet som min pappa hade varit med i. Och jag har fått tillgång till en skiva med dem. Ja, visst det står det passport här, men de hette Spartacus under en stor del av sin tid. Den låten heter Mer. En av hjärnorna i bandet gjorde en gång ett lite tråkigt misstag när han gjorde sin remixer och klippte bort ett häftigt syntsolo som min pappa gjorde på slutet. Det är pappa som firar den där monosynten. Den här låten heter Avklädda. Det där introt påminner ju lite grann om den där Hokus Pokus som jag spelade då, men det var en ganska trolig förklaring. Det fanns nämligen stora Fokus-fans i bandet. Den låter heter Rån per telefon och har alltid varit lite av en favorit för mig. Han som sjunger heter Gunnar Holmström och var en av hjärnorna i bandet. Författare till ganska många av låtarna. Men även pappa skrev några låtar. Men det är som att dessa inte finns på YouTube eller Spotify eller på särskilt många fler fysiska skivor än just det exemplaret jag visade, så kan det inte bli dagens låttips, utan låttips nummer 14 blir Hold Her
med Chaka Khan. Vi ses imorgon med ett nytt låttips. Missa inte det!